Hej allihopa till video, det gör jag alltså Lion Gamer, eller Lion som är där i verkligheten. Så, jag tycker vi ska köra ett ganska simpelt spel där man får välja typ vad som helst, vilket är Roblox. Ja, det kanske är konstigt att jag spelar Roblox, men det är jätteroligt, man får ju spela typ vad man vill. Ja, det är ju som vanliga spel fast lite kopior. Och det kanske inte vill att spela Roblox, men det gör jag just nu. Okej. Okay. Dessutom hatar inte på mig att jag bara så här många vinner. Ta det lugnt, jag kommer förklara. Jag fick Roblox för inte ganska så länge sedan, så hata inte på mig, okej? Okay? Snälla. Så, jag tycker att vi kör igång med Roblox då. Ja, jag tycker vi kör. Jag tycker vi börjar med. Jag tycker vi börjar med Slender. Alltså Slenderman. När man kör grejer. Typ Slenderman. Och dessutom en viktig sak, och det är hata inte på mitt skin. Det är ju ganska snygg ändå. Men jag har fixat jättehårt. Så om ni inte gillar skinnet, alltså jag vet inte. Va? Det är en hemlig vägg här. Om du har hittat spelet buggningar i, så snälla rapportera på inspelningsgrupper. Okej. Okay. Vi har en torch och en ficklampa. Läskigt. Okej, okay, så det här är alltså Slenderman. Vi ska inte kolla i Slendermans ögon. Det är i alla fall någon regel. Ska vi... Fortsätt att kolla på honom. Oh my gosh. Okej, okay, vi ska inte kolla på Slenderman i alla fall rätta grejen. Då fick jag pistol. Vart har du pistolen? Vart har du pistolen? Vart har du pistolen? Vart har du pistolen? Vad är det här för dem? Vad är det här för dem? Vad är det här för? Okej, det var bara härifrån. Vad är det här? Okej, det var ingenting. Alright, då är det på ficklappan. Åh nej. Varför är det såna gula delar överallt? Ingen aning. Vad visar? Här måste det finnas någonting ändå. Måste det jag? Nej. Koden är andra i varje... Det stod att koden annorlunda i varje server! Jag blev... Öppna skiten då! Man får inte kolla på Slenderman. Det är i alla fall någon regel. Vad är det här? Vem är det? Vem är du? Vem är du? Hallå? Vad gjorde jag? Hallå? Oh my god, det är freaking dubbish, det är freaking död forskare här. Vad är det här? Ett Easter egg. Och varför? Kolla inte.
stäng. Nej, ett vapenrum. Ta skitarna. Nej, jag vill inte ta dem. Smart, I don't think so. Granater. Barnvänligt. Oh my god. Varför kör jag ens det här spelet? Vad är det för spel? Okej, jag tycker aldrig kolla på honom. Jag kollar ju inte ens på honom. No. Nej, vi hoppar ut ur det här. Alltså, vad är det där? Så okej, jag tycker vi hoppar in. So right. Vad kan vi köra? Vad ska vi köra mer? Vi kör Britannic. Hej, Shinky Ship. Roblox Britannic. Britannic, det är en syster av Titanic. Jag kommer köra Titanic efter den här. Jo, dessutom, det här är Britannic, inte Titanic. Om ni känner igen Titanic så kanske finns länken i beskrivningen eller skriver jag en grej i beskrivningen? Nej, det gör jag inte. Så jag kommer inte skriva grejer i beskrivningen tyvärr. Men det kommer jag göra någon gång, tro mig. So right. Okej, jag tror faktiskt att skeppet funkar. Snack om att den sjunker. Det gör den. Åh nej. Jag måste härifrån. Simma. Okej, jag har en flytväst. Det är bra ändå. Jag vet inte, om ni inte vet vad som hände med Britannic. Så blev det skjuten av en ubåtsskott. För vet du, Britannic var på en ubåt. Jag vet inte, det här var en ubåts dam eller vad den heter. Det här var ubåtens grund, men de lyssnade inte på samtalet som ubåten lämnade. Så de var tvungna att skjuta dem med en ubåtsskott så allt kunde löna sig. Men det var flera personer som dog. Det som hände med Britannic var ubåtens fel. Okej, det är inte Britannics fel. Dessutom så är det inte lika värdefullt som Titanic, för Titanic var en riktig båt. Det här är bara en sjukhusbåt som vi kan se där borta. Ubåtsbåt. Hur länge spelar jag in förresten? Jag spelar in i 8 minuter. Okej, se. I don't. Crew och captain kan göra det, men alltså. Så finns det kapten och crew, men det finns bara 3 crew, så det finns inga kapten. Så vi är ganska döda för alla i stora massa. Upp på båten igen. Och sen det är en sjukhuslogga. Så man kan förstå att det här är sjukhusbåt. Simma. Oh my god, dörren öppnas.
Öppna! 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 Oh no! Oh no! Oh no! Jag måste simma under vattnet. Oh my god, kolla på det här. Det här är samma grej som Titanic. Upp! Upp! Oh, jag överlevde! Jag överlevde! Åh nej, jag kommer inte överleva. Nej, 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 nej. Jag kommer inte överleva. Så länge. Freak! Nej! No! Oh, få luft, få luft. Åh nej, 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 nej. Jag är fast, jag är fast, jag är fast. Oh my god, jag är inte redo alls. Jag är inte redo alls. Vart är jag? Oh my god, snöret går av. Oj, här är jag av ett spottan. Oh my god, oh my god, oh my god. Var kan jag spåna? Var kan jag spåna någonstans? Nej, det enda jag kan spåna på är emergency staircase. Okej, det här är nödsituationen. Det här är en situation. Stairs. Alltså, där blir nödsituationer. Okej, all right. Okej, jag tycker vi går ner här. Nej, nej, inte där. Så tycker jag att vi hoppar ner här. Men herregud alltså. Jag kan inga Roblox-kontroller. Okej, nu ska jag. Men herregud alltså. Så kommer jag att gå ner här. Betsy. Okej, jag kommer inte överleva. Jag kommer inte kunna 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 överleva. Öppna. Oh, yes. Oh my god, den här är så vig. Shit. Nej. Kolla, den är mycket mer vigare än Titanic. Titanic är sjönk rakt. Men den här är sjukt mycket vigare. Swing David. Lower. Lower. Ah. Dang it. Nej. Nej, det finns inga livbåtar. No. Det finns inga livbåtar, men jag kommer ju dö. Åh nej. Jag måste springa upp. Oh my god. Se nu hur vig den här är, eller? Oh my god. Hoppa på här. Så ja, här ser vi säkert ut. I alla fall för nu. Hopp. No. Enter roleplay name. Ja, gärna. Gärna. Låt mig göra en emote. Vilket är det här. I hack the game. And I can jump. Boom. What the freak? Vem, vad är det där för båt? Vad är det där för båt? Hallå? Oh my god. Jag faller. Jag ramlade ner. Nej. Oh no. Hörni. T-shirt. Inte bara kört för båten, det är också kört för oss. Oh my god. Nej!
Oh no, oh no, oh no. Oh no, oh no. No! Åh nej, gå inte ner där. Oh my god, oh my god, det är så högt, det är så högt. Hjälp, hjälp! Oh my god! No! Måste simma, måste typ simma in i ocean och... Ja, jag simmar in i ocean. Och då... Stern! Är det öppet? Okej, nu! Oh my god! Nu har det sjunkit! Oh my god, dumma ubåt! Det är inte deras fel, det är ubåtens fel. Oh my god! Ubåten! Gjorde till en skit. Oh my god! Jag freaking studsar. Vänta. Hur länge jag spelar in? 17 minuter. Jag tror vi får sluta den här episoden. Sorry, prenumerera. Sorry, allihopa. Nu är den här överskattad. Oj. Där är det där. Prenumerera, likea och kommentera. Eller ni kan inte ens kommentera än. Och sorry, hej då!